Då var det dags att ta sig an del 2 av vecka 3 i designs genomgång. Och jag tänkte att vi skulle ta lite om designprocessen. Hur skulle jag egentligen ta mig an en sån här liknande uppgift? Och jag tänkte att vi ändå jobbar inom någon form av portföljtema. Så tänkte jag att jag kunde ta de 5 kurserna som jag ska vara examinator och kursansvarig för nästa vecka. Och lägga in ett sånt här grid och designa upp lite. Får ni se hur jag tänker när jag gör såna här uppgifter. Jag hoppas ändå att det kan hjälpa er på traven när vi jobbar med de här grejerna i då kursmoment 3. Min iPad vill inte fungera tillsammans med OBS. Så det fick bli att jag ritade ut det på iPaden och sen tog jag över det på datorn så ni kan få se det här. Så tanken idag tänkte jag att vi ska göra ett grid med 3 kolumner och 4 rader i. Och sen ska vi placera ut de här olika elementen och sen ska vi väl försöka på något sätt få till lite färg, lite rubriker och lite så. Kanske någon effekt när vi hoppar över. Vi får se om vi hinner med. Bör vi nu kunna klara av. Så som sagt, följ med lite i designprocessen och se om vi löser det på det här sättet. Det ska nog gå bra. Till min hjälp så har jag ju definitivt den här guiden. Jag kommer använda mig av den. Sen har jag förberett lite i och med att det känns onödigt att ni ska stå och titta på att jag klistrar in saker. Så jag har lagt in, skapat en ny courses.twig som då är en template. Och egentligen det som den ser ut är ju att vi har en main och sen har vi den här courses page. Den kan liknas med den här landing page som ni då har jobbat med i kursmoment, eller kommer att jobba med i kursmoment 3. Och sen har jag en courses på NMD där vi har de här olika olika boxarna, olika kurserna som vi då ska slänga ut. Jag ser att jag har glömt att lägga på klasser här. Så det kan vi väl lite snabbt göra utan att det ska komma i vägen. Så blir det lite lättare när vi ska placera ut dem. I rapportuppgiften, där gjorde vi ju så att vi definierar ett grid igen om vi bara sa att vi ska ha 3 kolumner och vi lägger den ena över 3 kolumner och sen hamnar de i varsin kolumn lite sådär automatiskt. Jag tänkte att vi skulle göra det på ett lite annat sätt här där vi gör ett sånt här fördefinierat grid och där hade vi ju vår lilla teckning här som vi kunde utgå ifrån eller vår ritning här som vi tänkte. Så vi tänker ju alltså här att vi ska ha 3 kolumner och vi ska ha 3 eller 4 rader. Så vi kan väl börja med att definiera det utifrån det som vi så fanns i den här uppgiften då. Så vi ser ju att vi har ett grid, ett wrapper grid här då, som vi då tar. Och då tänker jag att vi hoppar in i vårt tema. Och sen tänker jag att jag lägger till en ny fil. Vi vill ju utnyttja möjligheten för att ha olika komponenter, olika delar av vår sida i egna då CSS eller SAS-filen. Så jag skapar en courses.css och sen måste vi ju även in i style.css och lägga till den. Så vi har möjligheten för att den då blir en del av det här stora style.css som vi har i slutet då. Så då har vi gjort det. Då kan vi börja när vi väl har skrivit lite CSS att köra. Den här heter inte wrapper här, den heter ju courses page. Och jag tänker att i och med vi redan har den liggande i the main så behöver vi inte de där två. Men däremot så behöver vi ju att vi har display. Vi vill då ha att det ska vara display grid. Så sa vi ju att vi skulle ha 3 kolumner. Jag tänker att de kan få vara ungefär 30% av sidans bredd. Eller låt oss göra dem nej, 30% av sidans bredd. 30% av sidans bredd och sen får den sista vara att ta upp det som finns kvar där. Sen ska vi väl sätta någon gap där också. Man kanske vill göra det så det är enhetligt här eller så kan man välja att liksom lägga ut dem. Det är något ni också kommer att se att när ni lägger ut dem bara sådär per automatik som vi har gjort i övningen då så kommer de ibland bli lite olika storlekar och då kan man då använda de här columns då till att anpassa det så det faktiskt blir helt rätt. Sen tänker jag att vi gör alla kolumnerna 200 pixlar höga
vi ska ha 4 rader som är då 2 pixlar höga. Så om vi jämför med då på anteckningen här, så blir det ju att i det här fallet att designboxen kommer ju då i sin tur bli 400 pixlar hög, Eggshop 200, WebGL 200, JS-ramverk 200 och sen WebApp blir då 600 pixlar hög när vi då har placerat ytor. Så vi tänker väl att vi ska börja då placera ut dem här då. Och då har vi ju då de här hjälpklassarna som jag la in i vårt, ska vi se här, kurset på nämnde. Och där hade vi ju då till exempel design, vi hade JS-ramverk, WebGL, Eggshop och WebApp. Sen kommer vi ju vilja ha lite generell styling som vi då kan lägga på den här coursebox elementet här då, eller klassen. Till exempel om vi vill ha en ram och vi vill ha den här hover-effekten och liknande, så är det en möjlighet. Så vi börjar väl med design och så placerar vi ut dem här. Och sen kan vi börja med den här finlirad på slutet. Så vi tar väl design och sen skulle vi då placera ut i gridet på då kolumn 1-1 och rad 1-2. Så vi tar helt enkelt här. Där tar vi den. Och sen hoppar vi in i då courses.css. Så lämnar jag tänker att vi gör så här. Vi har en coursebox tror jag den heter. Och vi har en klass som bara blir tom där. Och sen lämnar vi då vår design. Så kan vi alltid, i och med att vi har coursebox längst upp. Så om vi har stil där som vi kanske vill skriva över sen i de enskilda klassarna här då. Design, ljusramverk och så vidare. Så kan vi alltid skriva över den. Vi vet ju det här med att har vi en klass längst upp så kan vi alltid skriva över den längre ner. Vilket kan vara ett trevligt sätt att göra det på. Vi skulle ha den i kolumn 1-1 och sen skulle vi ha den i grid row 1-2. Så. Och låt oss då titta på hur det här då kan se ut än så länge. Om vi kör npm run style. Så får vi senaste stilen, det vill vi ju ha på vår sida och sen hoppar vi in där. Än så länge så ser det ju väldigt knasigt ut och det kanske det ska göra i och med att speciellt det här med att kursen hamnar där blir ju lite knasigt i och med att den faktiskt blir en del av gridet. Och det vill vi kanske inte i och med att den låg innanför den här grid-saken vi hade. Men vad vi i alla fall ser det är att design har hamnat längst ut till vänster och det är ju kanske där då att vi vill komma. Jag tänker att vi tar faktiskt och så tar vi den här och så flyttar vi ut den i templaten. I och med den template som vi bara vill använda just för den här så kan vi ju faktiskt lika gärna lägga på ettan här. Eller så hade vi kunnat flytta in. Här vill vi inte lägga den, vi vill lägga den där vi vill lägga den. Annars hade vi kunnat göra en extra div in i markdown-templaten. Det hade också varit möjligt. Och där ser vi ett kursamlar där och sen fick vi ut dem här i någon form av grid då. Inte riktigt som vi vill, men det ska vi väl åtgärda. Det enda vi har fått igång nu är ju design som ligger längst upp där. Ska vi ta JS ramverk då, som då skulle placeras ut. Där. På något sätt uppe i högra hörnet då. Då vill vi ju då att den går från 2 till 3 och vi vill att den ska gå från 1 till 1 i raderna. Så vi gör så. Ja, vi kan bara ta det som in i. Så här vill vi att den går från 1 till 1 i row och 2 till 3 i raderna. Låt oss se om det ändra någonting? Nej, det gör det ju inte i och med inte var här. Och sen laddar vi om. Det ändrar inte så mycket just nu. Det borde ju ta upp hela sidan kan jag tycka. Låt oss se vad som händer om vi trycker på den här grid-knappen då. Vi ser att det fortfarande är ett grid här då. Fick vi rätt klass för den? Kanske. Mm.
Ett som kan vara smart, det är att man här kan då, så kan man se om det, där hamnar den där. Vill vi ha den till 2, så hamnar den där. Och sen kan det ju faktiskt vara så att vi behöver göra så. För i och med att, det var faktiskt en sak som jag glömde bort här. Det är ju så att det är mellanrummen emellan som avgör vilken vi går till. Så det här är den första, det här den andra, det här den tredje och det här den fjärde. Och det är samma så här, 1, 2, 3, 4, 5. Neråt. Så när vi ska, vill att den ska sluta efter den tredje kolumnen, så ska vi säga en 4. Så jag tror egentligen om vi säger, vi kan ju testa. Design, om vi säger 1, 2, blir det ungefär samma sak här. Där ser vi inte det händer, där ser vi att det inte händer något. Så vi har att vi kan starta den där och sluta den där. Och så borde det väl egentligen vara i det här fallet att vi vill lägga den i 3. Så vi först får den som börjar där nere. Så vi antecknar så istället att vi vill ha att den ska starta på 1, 2 och 1, 3. Så vi hoppar in där. 1, 2, 1, 3 och sen vill vi ha grid kolumn 2 till 4 och vi kan ha den 1, 2. Så, då var vi på bana. Då tänker jag att vi fortsätter med de två små som vi hade där och där. Så då vill vi ha Xshop och WebGL. Så vi börjar med då Xshop. Det här verktyget när man sitter och leker med det här, det kan vara väldigt, väldigt effektivt, och jag tycker det är något som jag nästan alltid utnyttjar när jag jobbar med sån här grid. Det är väldigt svårt att sitta här inne i vår texteditor och liksom få fram det som man tror att det ska vara. Men jag tycker att det här blir ett väldigt smidigt sätt att man kan sitta där och flytta runt på dem. Man minns aldrig det här, om det är det kolumnerna eller är det ändarna av kolumnerna eller vad är det som liksom ser till att det blir rätt. Vi vill ha samma kolumn som design. Och sen vill vi att den ska börja på 3. Så grid row. Och den ska då vara 3. Och den ska gå till då 4. Och vi kan väl gärna ta med då WebGL också. Så hamnar den på rätt plats där också. I samma spänna, samma kolumn. Och sen ska vi ju ha från 4 till 5. Och sen hoppar vi till webbläsaren och så ska vi se om vi har fått dem in på rätt plats här då. Kändes ju konstigt. WebGL hamnade där. Det fick aldrig någon klass. Aha. Så. Det är så när man kopierar så ska man också komma ihåg att ändra. Och då har vi då förhoppningsvis att Xshop och WebGL. Och här ser vi en liten häftig sak med då med gridet. Att vi i vår kurs på NMD egentligen har definierat det som att WebGL är ovanför Xshop. Men med hjälp av grid kan vi då flytta runt dem egentligen och placera dem vart man egentligen vill. Sen kan man väl fundera på om det är ett bra sätt att ha det på att HTML inte riktigt stämmer överens med hur det egentligen läggs i webbläsaren. Men ja, man får väl fundera på vad det är som blir bra här och hur man vill ha det. Då är det egentligen bara webbapp kvar. Och den har väl egentligen hamnat rätt. Men jag tänker att det vi gör, det är ju att vi lägger till lite CSS här då. Jag vill att runt de här så ska det finnas en border. Och den ska vara en pixel och den ska vara solid och den ska vara någon sån ljusgrå. Så vi bara ser vart de här olika boxarna spänner över när vi väl är där. För nu kommer vi se att webbapp bara en sån liten plupp, hoppas jag på. Och det ser vi ju här att den har en form av, den är bara en liten plupp här. Och det vill vi ju kanske inte ha. En annan sak vi kanske vill ha, det är att vi har lite plats mellan och inuti boxarna. Så vi definierar väl att vi vill ha ett gap. Och vi kan väl, som vi har gjort tidigare, använda oss av 2M, 2M. Och
hade vi behövt ladda om CSS:en, och sen vill vi ju ha på insidan, kanske vill vi ha samma då. Så. Och då laddar vi om CSS:en igen. Jag borde faktiskt skaffa mig det här watch, kan jag säga. Då ser vi att vi får våra boxar ungefär som vi vill ha dem. Vi fick mellanrum emellan, vi fick mellanrum innanför. Ungefär som tanken är. Det enda som ju är ett bekymmer nu, det är ju att vi vill att den ska fylla ut resten. Så låt oss ange det då i vår CSS. Att vi har punkt, och det var då webapp. Ska då gå från grid column 2 till 4. Och då ska vi ha grid row som då ska gå från 2 till 5. Borde det bli. Hoppa in där och sen hoppar vi in här. Sen laddar vi om. Och vi ser då att grid row. Grid row. Då har vi då ett lite större box här nere då. Och nu börjar det väl se ut någorlunda som vi hade tänkt oss i den här stylen då. Vilket ju kan vara trevligt. Jag tänker att jag går händelserna lite i förväg med hjälp av vissa av de här grejerna som vi har här då. Ska vi se. Kanske inte där. Genomskinlighet. Den här kommer i kursman 4 borde bli, så nästa vecka. Så vill man ha en bra box shadow så kan man lägga på och ta den därifrån. Det är viktigt att den är genomskinlig, så får man den fin och snygga. Jag tänker att när vi hovrar över en sån här kursbox, och sen vill vi ha hover på, och sen ska vi göra så. Går in där och sen gör vi så. För att de liksom ska stå ut när vi väl hållas över dem. Så vill vi ju kunna göra det på det sättet. Och sen när vi håller över så ser vi att de på något sätt poppar ut. Man kanske vill ha haft att skuggan ska vara hela vägen runt, men det är ju väldigt enkelt att leka med. Vart man då vill ha dem, men man ser ju i alla fall någon form av effekt när man då hovrar över. Jag måste tyvärr kila till ledarskapskursen. Jag kommer kolla telefonen hela dagarna. Jag kommer spela in en del 3 imorgon där jag slutför den här designen med lite färg, lite annat typsnitt. Vi kanske lägger in någon liten bild som bakgrund på vissa, eller vi lägger in någon form av beskrivande text. Till så länge så lycka till med kursman 3. Jag hoppas det blir riktigt häftiga erfarenheter ni får med att jobba med olika väldigt, väldigt nya tekniker inom webben. Och att det ger er lite häftiga verktyg till verktygslådan som vi kan jobba med längre fram. Och sen imorgon så kommer det en del